Glimt Sports Hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter och Elektra Lindblad. Ja, då ska ni känna hjärtligt välkommen till Glimt TV och ett nytt hockeymagasin här där vi ska sammanfatta lite grann vad som har hänt nu fram till till det här juluppehållet och vi har två gäster som vanligt och det är de som brukar vara som vanligt. Roger Agge Johansson, välkommen. Tackar. Thomas Rönnqvist, välkommen. Tack. Vi ska väl inleda med det att en av de största sponsorer, gynnare, eller vad han nu har kallat för, det har gått tiden, Kenneth Wahlström, som har hjälpt idrotten så otroligt mycket och vi gillar ju idrott. Vad säger du Thomas, det är du som har träffat honom? Ja, nej, det är tragiskt naturligtvis. Ja. Det är med en, tår med, ögat. med en tår i ögat som man läste den Annonsen i tidningen Det var väldigt sörligt faktiskt. Han har varit en betydelsefull man för idrotten i världen. Ja, men lagt uh, hur mycket pengar som helst. Och han brann ju verkligen för fotbollen och, och byggde upp den i stan på ett fantastiskt bra sätt. Jag vet också att Han har haft... En, har hjälpt alla. Ja, men vart varit kom kommer i Värmland så har du sett en skylt och förvetat han hyr i många loger i Löfbergs serien också, så att han har varit betydelsefull för hela Värmland. Tråkigt, alldeles för ung. Ja. För då drar vi igång med det, med det vi egentligen är här för och vi ska gå igenom lite grann vad, hur det ser ut här efter ja, lite drygt halva serien, när vi kan säga halva, halva ligan. Då, och jag börjar som vanligt med nerifrån i tabellen här och då börjar vi med Timrå som jag tippar 14, de är på 13 plats nu. Det såg ut som att det här kommer gå raka vägen rakt ner men sen har de fått ihop ett lite grann och uh, Tyrette, eller importer som har funkat bra. Sen har de en rolig spelare som heter Victor Lodin som kan göra både det ena och det andra. Men Pucken, vad säger de om de, Timrå? De, de, de nosar dem i ryggen. Här nu. Ja, de hänger väl på lite grann. Men jag tror inte att de kommer att klättra så mycket i tabellen. Utan naturligtvis så. De har väl kommit in lite grann i sol tempot och, och de rutinerna man har i, i den ligan. Men de har några enstaka spelare som blickstrar till ibland. Men som helhet så tror jag laget är alldeles för smalt. Nu får de ju in eh, Åberg också som flyttar hem där. Men han har ju flängt runt i olika länder och inte tagit någon riktig fast plats någonstans på flera år. så att, eh, Jag tror de ska vara lite försiktiga med förväntningarna på honom. Det är bra. Det är bra gjort. De var ju dödstömda från början. Men eh, överraskat och som Thomas säger kommit in i det. Vissa matcher gör de riktigt bra, men däremellan så så faller de ganska djupt va så att de riktigt orkar inte omgång för omgång. Och ska de uh, ha en liten chans att hänga kvar så... så ja, den dippen får inte komma någon gång mer va. Så att, nej de kommer bli kvar där nere. Men, de har gjort det bra men de jobbar hårt. Alltså det, de har förstått. Du spelar inte bort något lag i SHL utan de har jobbat hårdare än motståndarna. De blir där nere någonstans. Ja. Ja 13 uh, Tippade jag Oskarshamn, ligger sexa nu är alltså sju placeringar bättre. Eh, kul med många svenska spelare där, Karlqvist, eh, Olofsson, Rosdahl som, eh, som är med i topp 20 faktiskt i poängligan alla tre. Överraskning igen, Oskarshamn Ragge. Ja, de gör det jättebra och det som är så imponerande är att eh, de här namnen du nämner får en sån utveckling i, i Oskarshamn. Eh, och det är mest imponerande, jag har ju själv jobbat med Karlqvist. Det var väl lite ifrågasättande om hans tempo och allting det där. Vi visste om att han är en otrolig, otroligt skillad spelare men med den utvecklingen och, och, och den istiden, det är ju fantastiskt kul. Och vilket gör att Oskarshamn kommer bli bättre och bättre med åren tror jag. för att Det är många killar där ute som har kört fast i olika klubbar. Men de ser vilken utveckling som händer i Oskarshamn. Så att, ja, de har kommit till SHL för att stanna. Oskarshamn, Thomas? Gör det jättebra. Och det är precis som Ragge säger, det är, spelarna utvecklas i rätt riktning. Jag tror att de jobbar stenhårt på individnivå för att utveckla varje kille och vad den behöver för att ta nästa steg och så vidare. Och det, det betalar sig. Mm, det är bra luft där nere på något vis. Det... Det Småland, vet du. Jag håller med. Småländsk <laughs> luft. nu ser ju på oss. Mm, underbart! Tolva tippar jag Djurgården, är på 14 plats, ett av stora problembarnen, eller vad vi ska kalla i ligan. Jätteproblem med Vidal och det är, ju, det är ju bara en sak av alltihopa. Ska jag försöka dra i allt möjligt här nu då för att kunna hitta någonting. William Meklen kommer hem och vad JVM, vad säger du om gamla goda Djurgården där, Thomas? Ja, jag tycker... Tragiskt att spelar många krig mot dem. Det är, ja, det är, näst, det är nästan tragiskt, det måste jag säga. Det är, det är ett stort varumärke som inte riktigt får till det, men man ser det, det spelar ingen roll, det är ingenting värt. Har du inte rätt... Nu har de ju haft väldiga problem i organisationen och ledningen där. Nu har de bytt både coach och sportchef och allt vad det är och det är klart att det smittar av sig. Och sen otroligt med skador, jag vet inte vad som har hänt. Det är ju Den ena efter den andra bara faller ju ifrån och det är ju deras bästa spelare som har varit borta här med Högström och, och Josefsson och allt vad de heter. Så Nej, eh, då, då funkar det inte helt enkelt. Och sen går man bom då på några rekryteringar som inte riktigt eh, lyfter laget som man har hoppats. Nej, eh, de har det jättekämpigt och nu, nu eh, börjar det bli ett stort avstånd till lagarna framför. Mm, inte många rätt där ju. Nej, jättejobbigt. Sportchefen ena dagen sportchef, nästa dag så går han ner i båset. Tredje dagen slutar han som sportchef. Fjärde dagen så drar han upp i, i media vad som hände med Videll. Det gynnar ju inte varumärket för fem öre. Så att jag tror att det har varit lite för stormigt högst upp, vilket också gått ner. I, i ledet och i laget. Och Sörensen, ja, i sina bästa stunder bra, men hur bra är han för laget? Det är ingen sån där centrum? Nej, det tror jag inte. Nu, nu hör man bara lite rykte då och då. Va, så att, äh, där finns det mer att göra. Och nu läste vi igår, tappar om Jänkan Peter Holland, äh, lämnar in. Vilket gör att den här truppen blir ännu tunnare. Så att, äh, det blir kämpigt. Mm, de blir kvar där det Ja, det tror jag. Ja, elva Brynäs eh, tippade jag, elva där och eh, på något sätt var de det en ny, ny tränare, Mikko Manner, en, en finne som verkar ha en positiv stil och försöker lyfta individerna på ett annat sätt. Där. Eh, Rudin fortfarande riktigt vaster. och mål mest av dem, fick in timmarshow och men det är just det där vi ser att det kanske är lite bättre stämning i Brynäs än vad det var efter det katastrofåret i fjol som kan göra att de kanske kan klara sig hyfsat i år. Ja, men det tror jag och, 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 och tränaren är ju fantastisk. Han har uttalanden som är helt underbara. Eh, men Han är ganska tuff, men jag tror att eh, han är tuff på ett bra sätt. Vilket gör att killarna gillar honom. Och jag har ju väldigt bra kontakt med sportchefen Dahlsen och han är superimponerad av eh, tränaren. Och då ligger de 11. Så att eh, de kommer igen alltid i, i världen och förr eller senare så lyckas han. Thomas Brynäs? Jag tror att deras lag är för tunt. Och, nu vet jag inte riktigt hur de har spelat under hösten men att och se den matchen här när de är här när de bara backar hem och backar hem och försöker och gneta till sig poäng och sådär. Det, det är klart att de kommer att ta lite poäng tack vare det att de ä, försöker att, att skärpa till defensiven. Men, i långa loppet så jag tror inte att de kommer att klättra någon nämnvärt. Det blir kvar där nere ja. om. Mm. Jag tror det. TIA Linköping tippade jag. TIA, det är ju Ljung och Little, framför allt Ljung här då, som varit riktigt bra. Det är en del spelare som har blivit över i andra klubbar. Nyberg, Brynäs till exempel. En mållaktig från Luleå här och ja, det har varit fler av den typen av spel som har, som har hamnat i Vilmos och på något vis så får de ihop ett lite grann nu i Linköping i alla fall så man, det ser bättre ut. Ja, de har ju några spelare som har lyft sig betydligt och det är klart att eh, ska du vara en, en ledande spelare så måste du också dra eh, laget framåt och det är väl några som, som du räknade upp här som har vaknat till lite grann, Och bättre målvaktsspel och sådär så att eh, de kommer att klara sig, men jag tror inte att de blir att räkna med någonting framöver så högre upp, utan de, de kommer nog att hamna där de är nu ungefär. Linköping Ragge? Ja, de, de är ju som vanligt i mina ögon, men de namnen du nämnde har varit bra på slutet och dragit det där laget och vunnit lite matcher. Det är fred och fröjd och jag tror Linköping är ganska nöjda med, med dagen, hur den ser ut. Och Gå på julledigheten med ett leende. Sen hur långt det räcker, det är. kanske inte räcker så, så mycket längre. Va? Men just nu kommer de fira jul och äta gott. Mm. Det är alltså på tia och på play plats då. Nionde plats eh, tippade jag Leksand. De är nere på sjunde, var ju varit högre upp i tabellen tidigare. Vet inte om tiden har hunnit kappa dem lite grann här men eh, och kanonspelare, de har ju en del bra transatlanter men har inte fått ihop det hela vägen här på slutet. Vad säger du Ragge? Ja, plus, För det har varit så här i Leksand och runt laget och allting. Hela ja, ja. Ju... Dalarna. I, i media så, så kan man ju tro att Leksand leder serien. Alltså, det är ju frid och fröjd och alla du träffar. Tjo och tjim. Och men ja, vi har gått lite i stå. Um, vet inte om de kanske har blivit lite slitna av Champions Hockey League. Uh, möjligt. Men eh, matcherna jag har sett, så, de gör mycket bra saker. De är intensiva. Var i Karlstad senast och var bra i, i två perioder. De har varit bra nu i stort sett i tre matcher mot Frölunda i, i serien och Champions Hockey League. De skjuter 42 skott igår borta. Verno inte med. Eh, har en tjurig tränare som inte kommer ge sig. Så att... Eh, Leksand blir halvfarliga. Leksand, Tomas? Ja, nej, de hade ju en fantastisk inledning eller höst där i, på, på serien som kanske var eh, resultatmässigt lite bättre än vad de egentligen eh, har som lag. Men eh, De spelar en i hockey. Nu har de haft en hel del backskador framförallt också. Det är klart att förr eller senare så, så visar det sig också på, på resultaten. Men eh, De ligger väl där man förväntade sig innan, tycker jag, nu. Så att de är nog ett lag. Mm. går vi vidare till det lag jag tippat åtta som nu är 12 av Malmö fick hem Kalle Söderberg där och han har ju gjort bra med poäng och varit med och lett laget. Bruna Westerholm var ju bra. Fick in Händemark här, fick in PRV. och de har inte fått, då, fått någon utväxling på det här riktigt. fått då, skriver nytt kontrakt med Fagervall. Vad säger du där Thomas? Det var lite förvånande tycker jag innan man vet vart det här tar vägen. För mig är det en besvikelse. Tittar man på, lag, på pappret deras, hur deras lag ser ut så borde de kunna vara lite bättre tycker jag. Men, Nej, de har inte fått till det riktigt och då förvånar mig också att de har så bråttom att skriva nytt med, med coachen. Sen har väl kanske inte den viktigaste spelaren riktigt eh, motsvarat förväntningarna heller. Oscar Alsenfelt? Precis. Så de har lite att jobba med. Det är intressant det där med, med, med Fagevall då är att Patrik Sylvegård är ju sportchef. Mm. Han <laughs> signar Fagervall till nytt kontrakt. Du har Marcus Sylvegård som äh, är toppen i, i laget i, i poäng. Ryker på en skada, kommer tillbaka. Får någon match. Nu Petar helt utanför laget. Emil Sylvegård, som normalt sett brukar vara med i landslaget. Han flyttar dem ner i fjärde. Så att, jag tror att det är lite rörigt. De har tagit in en, en coach, va? Eh, på sidan om. Mental coach Mental också. Coach, så ja. att, äh, Ja, det är mycket som rör sig där nere tror jag och segern senast för dem var ju otroligt viktig. Eh, de är inte riktigt nöjda men om namnen Pääjärvi, Händemark, Söderberg. Ja, men det är ju topp. De ska vara bland de tio bästa spelarna i ligan. Eh, om vi tittar till kvalitet, rutin, penningpåse, lön. Så att eh, de kommer stiga, tror jag absolut. Och så finns Percy i bakgrunden också. Det gör han alltid. Sjua Örebro, tippar Örebro, är åtta för tillfället här då. Kovacs och de här killarna, Emil Larsson och alla det här, men det är inga riktigt riktiga spetsar sådär som tycker jag, Abols är väl en målskytt framåt, men så bedömda tycker jag Örebro. Jag tycker de har blivit tråkiga på något vis. I ena matchen kan det vara jättebra och sen nästa match så händer ingenting och det är de här namnen du säger ena kvällen strålande och sen är de med idag eller inte. Va? så att ja, inget grepp om Örebro just för stunden. De blandar och ger. Det är, jag håller med Ragge är lite konstigt lag. Kommer de till spel eller inte idag? Det är lite så men... Det är väl ett förväntat mittenlag, så att, men de spelar ju fantastiskt in, emellanåt. Vissa matcher gör de jättebra och sen så osynliga matchen på Så det, ja, det är dåligt med kontinuiteten där. Jag måste så hör man om spelare som kommer upp som är, ja, de är intressanta för Örebro och den är intressant för Örebro och den är intressant för Örebro. Niklas Johansson, sportchefen, har stått i någon sändning och sett jättenöjd ut med, att, med, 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 med hela grejen. Jag, Nej, de gör det tydligen bra. Alltså på underifrån, lyfter fram spelare. Vi har ju eh, vår där Leo Carlsson, som har fått chansen och, och gjort det jättebra. Med ytterligare några ungtuppar som slussas in, men... Eh, ja, det räcker ju inte för att bli ett topplag just nu. På sikt kanske, men inte just nu. Nej, de lär väl hamna där. Det blir någonstans här i mitten, ja. Jag tippar, tippar jag sexa, de ligger trea här, alltså tre placeringar bättre än det. Och det är ju egentligen inte Lindström och Möller som driver det här, utan det är ju Linus Karlsson, Rickard Hugg och, och Jonsson då, som center där. Hans far för övrigt var ju Jonas Jonsson som var center i Frölundas. Frölundas första kedja före med Niklas Andersson och Tommy Kallio. En riktig, riktig Bra hockeyspelare, de tre är nästan som driver Bra backar, Pudas har ju kommit in, han var bäst i ligan. Strassman, målvakt tillsammans med Lindvall, bra mål. Det här är en av, det här är en av de verkliga utmanarna de, de namnen du, du äh, nämner. Det är ju lite som Oskarshamn. Det är ju killar som har fått en fantastiskt bra utveckling eh, på kort tid och eh, det är imponerande. De gör något rätt. De gör något som är väldigt rätt. Och det är inte bara en, två, utan det är flera stycken. Va? Och så laget blir ganska brett då. Och Då står du inte och faller med Möller och Lindström, som du, som du brukar göra. Så de kvällarna, när du har de fyra kedjorna som går, ja, då slår de ju alla lag i ligan. Mm. Ja, jag varnade för dem tidigt. Jag, jag, jag gillar dem. De, de gör något riktigt bra där uppe. De tränar stenhårt. De har ett eget spel. som Håller i alla väder och framförallt ett fantastiskt försvarsspel och två bra målvakter. Och det är stenhård backchecking och alla hjälper till, alla bidrar. Du kommer inte in på mål, där står fem stycken och skyddar sin målvakt. Ja, jag tycker de gör det jättebra. De har fin utveckling på de spelarna de tar dit. Det är en riktig utmanare från fem mm. Kanske inte lika mycket som Thomas tror, men luriga. Mm. Femma, Växjö, där tippar jag femma. Det är, eh, stort skadaavbräck här med Robert Rosén då, som eh, är ju den som driver lite grann framåt i powerplay. Eh, Målvaktssidan har varit lite, det är ju svårt att bli av med en sån som Fast till exempel där och den här lättlandaren här då, som de har tagit in, eh, Kallins har inte heller kanske varit på den, så där har de väl lite grann men då tänker man det, de kommer att fylla på här och då kanske till och med Tar en bra målakt också. Det, det, det verkar som att de ligger i startgroparna nu. Ja, de brukar ju göra så. Mm. Att de, de kör hösten och ser vad som händer. och Behövs det så förstärker de eh, till vårkanten. Det är klart, det, det, det går lite av bara farten. Liksom när du har haft en sån framgångsrik säsong som de hade i fjol och något annat. De får lite gratis gratispoäng för att de är Fortfarande uppe i varv så att säga. Sen när tiden kommer ikapp så visar det sig kanske att de är inte riktigt samma lag som de var i fjol. Utan de har tappat lite för många bra spelare tror jag. För att kunna blanda sig i den riktiga toppstriden sen när det drar ihop sig. växjö Nej, De kommer att göra någonting, det vet vi ju sen gammalt. Och, det är intressant. Att de hittar just de spelarna varje år. Då tycker man, det kan väl inte lyckas varje gång men hittills har de gjort det och det ska bli intressant att se vad de kommer plocka in. För de kommer fylla på, det vet vi. Mm. Men det är jäkligt svårt att vinna två år i rad. Det är det. Det är mm. Fyra Luleå tippade jag, fyra här... Kanonlag, bra målvakter, bra på backsidan, för in där också. Kanske inte jag tycker lika vast på forwardsidan. Man har Linus Omark, han, han kommer kanske när vi summerar det här, av vunnit att eh, Det är också en av de verkliga utmanarna, Luleå. Ragge Luleå. Ja, men du vet alltid vad du får. Ett hårt arbete. Som du säger, inte, inte lika bra framåt. Lite tunna tror jag, offensivt. Beroende på att ingen av toppspelarna blir skadad. Det kan slå dem de dyrt, men jobba hårt och, och bra keeper. De är, de är stabila på något sätt. Mm. Thomas, Luleå? Ja, de, det var ju inte riktigt det Luleå vi förväntar oss under hösten tycker jag. De, de hade ju lite kämpigt här ett tag och de fick lite skador och poängen uteblev och så vidare. Men sen helt plötsligt så började de rulla på och, och um, nu är de ju med i allra högsta grad igen. så att, uh, lite svårtippade för mig. Det är, jag tycker de, de, de kör på liksom om man brukar veta vad man får men jag tycker det är lite sådär än så länge. Men det, det är ju så också med lite nya spelare och lite nya ledare i laget som att det tar kanske lite tid innan det, det sätter sig allting. Det är ju definitivt ett topp sex-lag men ja, det är det. hur högt är det? Tror ni? Det, är... det är inte topp i år. Nej, det tror inte det är... jag. inte Trea, eh, eller tippade jag Rögle, ligger ju etta nu och där har du ett av de lagarna som har, det har, det har rullat, det rullar på helt enkelt. Det, det spelar ingen roll hur de stoppar in. Nu är Bristedt tillbaka också, härlig lyra att se på tillsammans med Britén och Everberg. Det är ju killar som har, Everberg och Britén är ju från Ängelholm och ja, de har lite fler sådana, men de, de har något riktigt bra på gång där nere och eh, vi kanske har laget att slå Thomas? Ja, det, de imponerar. Och så fick de ju in eh, i mm. backen också. Eh, de levererar tycker jag. De har tappat många bra spelare, men de fyller på. De vet precis vad det är de ska stoppa in, vad det är de behöver. Killarna jobbar eh, stenhårt. Och de nya killarna fyller de här luckorna. De spelar väldigt rolig hockey men ändå bra bakåt. Liksom. Jag, jag måste säga att det, det är varningsflagg. För. Bra scouting skulle jag vilja säga. Mm. Det de plockar dit, det är precis det tränaren vill ha. Som har sin, sin plan hur man ska spela en hockeymatch. Rätt karaktär, jobba hårt. Och gör du inte det, då spelar du inte. Det är ganska tydligt. För in som Thomas säger där. Och det blir ju så var en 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 jättekonkurrens på baksidan. Ja precis, och han med sitt fruktade skott. Va, vilket kommer göra att deras powerplay kommer bli ännu farligare. Eh, <coughs> målvakterna är bra. Va, och nej, De blir livsfarliga. Och, och sen, de lyfter ju fram på, på hemmaplan. nu. Det är ju galet tryckta där nere. Alltså. Vi ska väl öppna någon övervåning där också, så alltså det ska bli större snart där också. Men det är kanske är bra det, för just nu är det så lågt så att det känns som att det är 20 000 där inne, så att det är bara bra för motståndarna om de höjer taket, för då blir det inte trycket lika hårt. Nej. Ja, där är vi ju rörande överens. Jag tror att vi kommer att vara på nästa också. Frölunda tippar jag två är tvåa. Och jag skulle vilja säga Ryan Lash. Det är Ryan Lash, det är ju... Ligans bästa spelare, han är ju klass med såna här riktigt bra lirare genom åren som har spelat i ligan ända långt bak till Bengt-Åke och Gustafsson och såna här spelare. Den, det har ju funnits såna här spelare som har varit dominanta. Han är dom, lär sig dominanta. Ja, då har du fel på skocken. <laughs> ja, absolut, Tellas. Jag håller med dig. Han är fantastisk. År in och år ut. Och älskar att göra mål och, och spela fram och det här. Va? Och, det är ju skönt att se. för... Normalt sett så brukar det ju avta liksom, men inte han, han. Han slog någon passning i, i, i Champions Hockey League här i kväll. tuff på, på klubban till Söderblom och, och han, han var ju nöjd och det var nöjda allihopa. Vart var lärsan Han har åkt in och satt sig i båset. Han var klart klart. titta på nästa grej han... Vad säger du där? Det? det är ju han som styr eh, powerplay och så vidare. Och oerhört noggrann. Jag, jag läste någonstans här att han, han pratar om en halvmeter hit och dit, där de ska stå och klubban ska vara där och där. Och det, det är ju ett engagemang som också... Eh, alltså Om de bästa spelarna visar sånt engagemang, och, och, då kommer ju de andra och följer med naturligtvis. Det är jag ganska imponerad av att han trots sin ålder och så vidare spelat så mycket matcher och gör så mycket poäng och så, att, att han har det drivet. Men det avspeglar det sig lite grann på hela den föreningen att de är väldigt noggranna, tränar väldigt hårt och jobbar mycket med detaljer och individer och så vidare. Att det, det betalar sig. Lyckas på världsnivå också, Tomkins målvakt. Ja. Folin på backen där, och ja, det är fler. De, de, de har löst det framåt. Vad säger du, Ragge ja Imponerande. och nu har de fått... Och det fjol vi satt och pratade vi om hur man kunde plocka in Jens Olsson när man har en sån fantastisk mm. ungdomsverksamhet. Mm. <laughs> nu spelar han på och Han öser in poäng. 36-37 år, och fick ingen kontrakt i Malmö. Ja, imponerande hur de kan plocka ut det här. Och, och, ja, han har ju en ny karriär framåt. Vi lämnar inget till slumpen där nere? Nej, och, och vilket gör att det blir ett engagemang och jag menar... Vi trodde att han var slut, ja. Olsson, men pang! En offensiv back som bara levererar. högst flux De gör det bra, riktigt bra. Och Rönnberg han... Han kräver ju ganska mycket också, va, så att... De kommer aldrig vara nöjda. De jobbar ju med killarna så att de får den utvecklingen de vill ha. Eh, alltså... En, eh, Jens Olsson där, han var ju mer eller mindre bortglömd i Malmö och de vill ju inte ha honom kvar. Då har de sett någonting i honom och så jobbar de med honom så att han får en liten annan roll och växer. Det, det tycker jag är ett eh, jädra bra kvitto på hur man ska jobba med killarna. Mm. De kommer att vara med och ändra till slutet? Ja. Absolut. Då kommer vi in på eh, vårt eget lag, den som jag har mest fel på den här gången. Färjestad tippar jag etta. Eh, eh, ligger nia för tillfället, av minus åtta. Eh, eh, till det här skoket som har varit nu liksom sedan förra, förra Karelabrejket här så har man ju varit lite upp och ner här men trots allt fått eh, fått med sig poäng den här gången och, och, och får tre raka vinster på slutet också då så att niondeplats känns ju. Mm, men det var ju Linköping och, och Brynäs var ju precis i arsle på de här för någon vecka sedan. Avslutningen var jätteviktig givetvis. Som mm. um, vi har pratat om, att Halleluja i läxan och det ena och det andra. Och man är ju faktiskt bara 3 poäng bakom. Så att, uh, de räddar upp det sista omgångarna här. Annars hade det nog varit annat ljud i, i, i skällan. Men, men uh, drygt halva säsongen, det är fortfarande inte tillräckligt bra. Mm. Nej, det är ju några spelare som har lyft sig här som har räddat det på slutet. Med, med Nygård och Rydal och Lillis har kommit igång. Bättre målvaktsspel. Men det finns ju väldigt mycket fortfarande att fortfarande jobba på. Joel Nyström, fantastisk. Men vi saknar ju fortfarande leverans från några stora namn och det måste ju komma snart. Annars så Jag hoppas verkligen att de tar det här uppehållet i i akt och liksom jobba med killarna nu. Även om några är på landslags, de behöver de inte vara oroliga för. för de, de kommer att leverera och vara bra framöver. Men de som är kvar här hemma, att man får igång allihop och att man jobbar på brister och så vidare som behövs. Det är ett sånt lugn. Jag har varit där några gånger nu och intervjuat på slut. Jag har hållit på med detta i många, många år. Jag känner det. det var fem raka förluster innan förra breaket och det, var, det var, kändes som en lugn. Idag är det tre raka, vi har varit där idag, tre raka och det är ungefär samma... Man känner inte igen sig riktigt. Nej, men man har ju, det brukar man ju säga att gå in i ett break då vill man gärna vinna den sista matchen. Nu vann de två där då så att det är klart att det känns bättre. Och man har fått lite mer syre än vad man kanske hade för några veckor sedan. Så att, Ja, det vi, vi hoppas nu att de laddar om och fortsätter där de har från de två sista matcherna här vid omstarten. De har ju inte så jättemånga poäng upp till topp 6 men det tar ju tid att ta in men powerplay och boxplay Ragge. Har man haft ett genomsnittligt powerplay boxplay då har man varit topp 6. Ja, ja, men vi pratar 10-12 poäng garanterat. Då har du kunnat stänga många matcher tidigare och då har du inte ens behövt bli orolig. Men när inte den tryggheten finns där så... om man rullar på samma sätt, det ser likadant ut ungefär. Va? Och där kanske man ibland skulle vilja se en förändring, att man vågar prova något nytt. Men det, det rullar på sin lilla gång. Va? Och, och som Thomas säger, att uppehållet här nu, att man inte slår sig för bröstet, utan det kommer ju visa sig direkt, 26 om hur bra har vi tränat? Och har vi fått liv i, i, i några spelare som kanske ska upp flera nivåer? Uh, hur jobbar man med dem? Uh, jobbar vi extra med dem? Eller hur ser det ut? Det, det har jag inte en aning om. Det är ett ypperligt tillfälle att, att, att lyfta sådana saker, jobba på sådana saker. Så att du får tillbaka fler spelare med ett, ett större självförtroende. Vad ser du Torbjörn? Snäller boxplay på powerplay? Powerplay har ju varit något bättre. Mm. Eh, boxplay är ju fortfarande väldigt mycket att jobba på. Det, det är ju så täta matcher så det är... Ja, och det är ju sånt man måste få rätsida med eh, om man ska lyckas. Du, du kan ju inte, <coughs> ursäkta, bli mästare om du inte de special teams fungerar. Det är ju där det det hänger på i slutändan, plus ett bra målvaktsspel. Men tittar man på pappret så borde det ju se annorlunda ut. Ja, absolut. Och man, man har jobbat så länge med det så jag är förvånad att det inte ser bättre ut. Ja, men, men det är ju samma varje kväll att... Jaha, igen. Och, eh, jag vet inte vad det är som, vad, vad det är som brister. Om man inte... Det är ju Marcus Nilsson som ska styra det ifrån höger, högersidan. Ja. Kanske ska prova att ställa på andra sidan någon gång. För alla, alla vet ju, alla är så noggranna i det här. Och du pratar om Ryan Lasch. Eh, jag vet när jag jobbade med Staffan Lund till exempel. Vi satt och kollade hur spelarna var de har klubbar någonstans. Om kan hitta den pucken där. Det är ju dit det handlar om. Att gå ner i minsta lilla detalj i varenda jäkla centimeter. Det går inte att fuska någonstans. Nej, det... Och då säger inte jag att, att de gör det. Nej. Men man måste ner så långt det bara går för att de här centimeterna hit och dit är oerhört viktiga. Det kan bli en passning mellan och klubbar, Ja, både offensivt och defensivt. Mm. För det är som vi säger, det är så små marginaler idag. Och de bästa spelarna är så pass skickliga, så att får de lite för mycket yta, då lägger de pucken där. Målvaktssidan, det har ju först två matcher här, men det var gjort en väldig historia med det här. Han kom in mot Frölunda här någon gång, och han hade kommit direkt ifrån flygplatsen, och ting, men han såg ju ut som cool som en filbunke. Men han var ju inte cool efter några veckor, jag vet inte, det berodde väl på hur hela laget äh, äh, agerade där. Men äh, nu hoppas vi att det går att bygga på något nytt här med honom, här, för nu fick han ju ett par matcher och såg lite bättre ut, Ragge först. Ja, och då blir ju laget också... Äh, det är ett helt annat lugn, och det vet man ju också när man litar på sin keeper. Om äh, jag släpper det här skottet här, för det, det tar han. Men litar du inte på keepern och spelar på ett annorlunda sätt och, och då ser det konstigt ut ibland. och Det kanske det har gjort det under hösten här. men, men Samtidigt, Hauke hade också bra perioder men när Forsen kom in så, så blev det någonting. Det blev hattande, vem ska stå? Och han hade varit bra, men då ställde man och så, och så här. Va, så att, Ungefär samma problem som man haft i många år nu. Ja, och, och faktiskt där så tycker jag man gjorde, laget gjorde några riktigt bra matcher. Men, jag tror procenten på målvakterna var under 77 procent då. Eh, och då vill Man vill vara över 90. Ja, för att ha en chans att vinna matcherna. Men när då Hauke fick 77 på ena matchen och sen var det Fulten och var det också 77. Då spelar det egentligen ingen roll hur du spelar, utan de, de... måste upp. De måste upp, va? Och, och när de är bra bägge två, då, då är de ju på den nivån och, och, och då kan Färjestad tävla mot alla lag. Thomas. Mm. Nej, men man måste ju ha i åtanke också när han kommer in först. Jag menar han... Eh, nytt land, nytt lag. Det är mycket som är nytt. att Han kan ju inte direkt kanske kliva in som en räddare, utan han behöver ju lite tid naturligtvis. Eh, vad man har efterlyst lite grann, det är just den där eh, viljan till att strida. Liksom, de har sett lite loja ut. Att man kan släppa in en och annan pupp, men man måste ju åtminstone försöka. Jag tycker det har sett lite sådär äh, lojt ut. Men nu de två sista matcherna har han ju lyft spelet och det är ju precis som vi säger. att äh, Bra målvaktsspel, då är du en bit på väg för att vinna matchen. Ja, det spelar ingen roll. Har du inte en bra målvakt, då vinner du inte. Nej, det gör du inte. Inte på någon nivå? Färjestads alla guld här, så har det ju bara varit äh, stjärnmålvakter hela vägen rakt igenom. Jag jag säga, som vi kommer ihåg här va. Eh, baksidan här då, Wikstrand eh, eh, ska vara längst fram, Virtanen, Albert och sen så har vi ju några stycken till här. Men de har liksom inte fått ihop ett riktigt här på baksidan heller som man hade hoppats på. Är det kanske för stor skillnad mellan de tre bästa och de tre andra? Och ja, jag vet inte, vad, vad säger Thomas? Eh, nej, jag tycker att det är en eh, besvikelse, tyvärr. Joel Nyström har ju varit fantastisk. Han kanske har varit bäst över eh, över tid här under hösten. Och eh, spelar enkelt, spelar eh, liksom frejdigt, går in i situationerna rejält trots att han är minst i laget. Eh, tar avslut när, det, när de kommer, liksom när, det, när han får lägen. Det, det är kanske så de här rutinerna skulle ta rygg på honom istället? Ja, alltså Ja, men det börjar ju någonstans i egen zon oftast och gör du rätt saker där då kommer det andra utan bara farten liksom. Det har varit alldeles förvirrigt och för tveksamt i egen zon. Jag vet vi har pratat om det tidigare men jag kan inte um, bortse från det. Alltså första matchen i Linköping borta, kanonmatch. Aggressiva, snabbt ut i hörnet. vinner puckar, snabbt lever leverans på första passet på bladet. Och sen gick de då hela tiden. Det är som bortblåst. Nu, nu är det någon, någon mellan. Man tar någon mellandistans, liksom man är varken där eller någon annanstans, utan det är ju hur tacksamt som helst som anfallande lag att möta ett sådant försvar som inte liksom attackerar hårt, inte liksom är rejäla, utan man får sina ytor, man söker och kan hela tiden och kan bygga upp ett spel. Så att... Där måste de upp flera snäpp för att det ska bli bra. Ja, det som Thomas han förklarar här nu, om jag förklarar på ett sätt att när vi är som sämst, då har vi ett lag som är jättelångt. Ifrån forwards till backarna. Och får du inte den backchecken genom mittzon, vilket gör då att då kan inte backen vara aggressiv heller, när du kommer till egen blå. Då backar man in. Och när du väl har backat in, och motståndaren får den här meten, Då är det svårt sen att rätta till det. Så de matcherna, tycker jag, vi har haft ett kompakt lag. Backarna kan vara aggressivare, försvara blå lite mer. Vilket gör att motståndaren då får dumpa ner den eller dribbla på ett konstigt ställe. Små, små saker. Men, och det är därför, ena gången jättebra, och nästa match inte alls bra. Men återigen, backarna. Det är egentligen bara Wikstrand och, och, och Joel som har spelat ihop. Sen, sen är det ju tyvärr lite sjukdomar och skador och, och man har inte riktigt eh, hittat rätt. Så att, eh, och nu åker Joel bort. Vet inte status på Westin. Han plockar in Gustav Berglund från Mora. Som inte fick någon istid där. Eh, och jag brukar sitta i det här programmet och prata om den där sheriffen den sheriffen Johan Alm valde Oskarshamn. Nu har inte han spelat på ett och ett halvt år eller någonting. Så att en tuff kille i alla fall. En tuff kille. Så att den här sheriffen vi frågar efter, han har inte kommit till stanen. än. Men... Äm, jättebra match att se är ju Färjestad-Skellefteå. Där ser man tydligt skillnaden i försvarsarbetet. Alltså när, när Färjestad vinner pucken... Fem man samlade direkt i Skellefteå. Aggressiva i på hela tiden. Och Färgstads lag är hur långt som helst och även om man är med hem så täcker man inte sin korridor. Liksom det är lätt för motståndarna att ta sig in i zon och så vidare. Skydda det eget mål. Det är en jättebra match att se. Där ser man tydligt skillnaderna i hur försvarspelet ska fungera. Har det med taktiken och det uttalade försvarspelet, att göra eller har det med spelarnas inställning att göra? Det är, väl kan, det är väl en kombination antar jag, men du ser en sån match som i Oskarshamn. Ett skadeskjutet Färjestad åker dit med minimerat med manskap och allting. De vet att vi som spelar idag, gör inte vi rätt så har vi inte en chans. Alla tar på sig blåstället, ställer upp till kamp på ett fantastiskt bra sätt. Och vinner matchen med 5-0. Och är helt överlägsna också. Helt överlägsna. Så att det... bara flyger förbi liksom. Ibland så undrar man alltså, vem... Vem, dra, vem vill ta på sig den där ledarrollen och visa, gå i bräschen? Nu har ju Rydahl trampat igång här och han är ju en sån spelare som verkligen... Han och Linus Johansson och eh, Nygård. Och, ja, det är ju sådana killar som kan få. Men då måste ju de andra hänga på direkt. Mm. Det måste ju vara en laginsats, annars så blir det jobbigt över tid. Ja, ja. Det är en konstig sport, det här. man blir inte riktigt klok på det, men det är, väl, det är väl det som är charmen. Sen får vi hoppas också att eh, Micke Lindqvist är eh, tillbaka efter uppehållet. Eh, viktigt att få igång han. Eh, för Han är viktig i, i vårt powerplay. Han är en notorisk målskytt. Mm. Eh, sedan tycker jag att det är lite för mycket... Jag vet, det är skador i alla lag, men... Det ofta man läser, vilka kan vara med idag? Det, det är tre man, det är fem man, det är sju man. Ja, det, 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 det. Alla har fått mycket skador nästan kan jag tycka. Det är en del som har skador, klarat sig lite bättre mm. men det har varit mycket skador. Det har varit. Ja, det är lite oroväckande också faktiskt. Att, um, vilket gör att det kanske är svårt ibland att, att träna på ett riktigt bra sätt va? Och, och bygga vidare på saker i det här vi pratar om att, i försvarsspelet, med styrningen och allt det där. Så att, men det finns ju tid för att reparera misstagen som har kommit fram till nu. Vi, vi, vi har ju varit och känt lite grann på anfallsspelet här men det här att inte... Vi kanske skulle kunna haft ett bättre anfallsspel men det här grundar sig lite grann, tycker ni, i försvarsspel och, och hela vägen att man inte får ut det där riktigt framåt. det ja, men jag menar på att de gångerna man, man är kompakta och kan vända spelet eh, mycket snabbare vilket gör att du pucken ner i anfallszonen kontra när du lämnar de där ytorna och får jobba 25-30 sekunder i egen zon och sen när du ska då gå tillbaka och framåt igen, då har du inget pulver i benen. Ja, allting hänger ju ihop, men har du ett bra försvarsspel och ett bra första pass som sätter fart på spelet, då, då löser sig anfallsspelet också. Men ska du liksom först kämpa i egen zon i 45 sekunder för att komma åt pucken och sen tro att du ska ha kräm kvar i benen för att vända spelet. Det, det, det fungerar inte så. Utan det är väl till att göra rätt för sig, men försvarsspel är över hela banan. Så fort motståndarna har pucken, då spelar du försvarsspel. Så att det, det jag kan tycka har blivit något bättre på slutet, det är ju att man tar mer avslut också. Man söker kanske inte det där som man gjorde i, ibland under hösten att någon, det ska vara klapp, klapp och någon ska lägga, lägga in en i tom kasse. Nu, nu tar man ju lite mer avslut och går och försöker att driva kassen lite hårdare och det, det tror jag kommer att betala sig längre fram. Ja, och då tar du udden av det. Då har du motståndarna som får jaga efter pucken. Och, det här. och när de väl vinner pucken, då har inte de krämen i benen? Med, så att... Återigen, det är små, små saker i, i, i det här som... För Tittar man spelare för spelare, nu har det kommit igång några stycken på slutet, men tittar man över linjen så, är, så finns det ju en hel del mer att plocka ut ur det här. Ja, men Det finns ju mycket som helst. Hur får mest... man ut det då? Ja, eh, nu är inte jag tränare, men de har väl sin plan att få ut det bästa möjliga av varje individ, så att, och det är ju deras jobb. Så det är intressant. Ja. ja, nej men det är ju... Man vet ju inte vad de har för strategi och hur de har lagt upp allting. Men det är klart att det, det vill ju till att hitta sina roller och, och, och att man håller sig till, till grunderna i spelet. Och, eh, det som oroar lite grann det är ju att de ser så trötta ut ibland. Det, man vill ju att den där maskinen ska komma liksom där de bara kör, kör, kör. Det, det, det är ju bara kanske ett par tre matcher man har sett det. Men, Men nu, nu, har det, nu har det ju gått här eh, halva säsongen nu. Eh, nu har det ju bättre... Det är ju, det, det är ju svårt att bedöma vart tar det här vägen? Tar det vägen uppåt eller tar det vägen stilla eller går det ner lite eller vart, vart tar det vägen? Nu har det ju ändå inte varit eh, i början av säsongen kunde det ju bli toknedpressade Alltså en del matcher. Det, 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 det ser ju bättre ut än vad det gjorde då. Så att det, det känns ju ändå, och så den här, när man vandrar den här matchen mot Leksand, där ligger under med 3-0 och vinner med 3-2. Så det, det känns som att det är på väg att men det är ju inte liksom, eh, säkerheten i det där. Nej, jag vet inte riktigt vart det tar vägen. Jag kan inte svara på det. det är svårbedömt. Mm. Ja, det är svårt, men man, eh, Engagemang, alltså att man, man är noggrann, man får med alla på tåget. Man, man, att man bryr sig och man liksom benar ner saker och ting på detaljnivå. Att man man, låter, man spelar inte bara av matchen utan man, man är tydlig med att man verkligen vill. Och, eh, Alltså det är ju allt från tekningsuppställningar, liksom all, allting. Hur, hur man ska vända spel och eh, powerplay inte minst. Och så, alltså det, det är så mycket grejer som, som lätt kan bli bättre om man verkligen eh, engagerar sig i det. Om man får med alla i diskussionerna och att man nöter på det. Mm. Det startar ju om också här den 26 :e med bortamatch Linköping, det är ju en sexpoängsmatch. Sen har man den 28 och så tar man Luleå hemma och Luleå är ju Luleå, det är ju med där uppe. Och sen den 30 så åker man och, och möter Brynäs, Gävle, ett annat lag som är strax bakom. Det är ju tre matcher som kan, kan säga, det, det kan ta någon väg där. Det är ju tre väldigt, väldigt viktiga matcher som jag har sett då innan. Det är ju en lång säsong men när de sätter sig och tar den här nyårsgroggen här och vad många poäng har fått med då på de tre matcherna. Då kan du fråga mig vart det kommer ta vägen. för Du frågar mig om det är så eller så eller mm. så. Eh, där får vi en indikation på de tre matcherna, tycker jag. Eh, vart det är på väg. Mm. Så att det inte blir en, en, en. Då, då kommer vi hamna där, där vi ligger idag. Va? Så att, eh, ja. Men får du istället, vi säger att du tar, kan få 8-9 poäng och få med det där självförtroendet du för, förmodligen har fått lite nu som är lite bättre och att du växer därifrån. och sen Går ut och bara farten och, och motståndarna börjar tala om nu, nu är maskinen igång och det ena och det andra. och Valle har köpt in den här sheriffen och du vet. Vi vet inte. Man behöver ju vinna, få en streak liksom. Att man behöver ju få vinna fem sex matcher på raken. Då, då, då plötsligt så tar man ju kliv i tabellen och det känns lite lugnare på något sätt. Det räcker inte att vinna varannan match eller vinna två och förlora två. Alltså man behöver komma in i det där flowet som gör att man eh, vågar spela ut och man tycker att det är väldigt roligt. Men han har släppt ett handikapp från start här när man inte får med sig poäng i början. För hade man haft gott om poäng från start då, då, då räcker det med att vinna varannan under en period. Mm. Men så är det ju inte nu, utan nu är vi på nionde plats ja. Och jag är vi inte nöjda med. Nej Poängen i början är lika viktig som poängen i slutet. Och, och den här transportsträckan man pratar om, den är ganska dyrbar om du inte tar poängen oavsett när och under säsongen. Mm. Vågar ni med att tippa på Färjestad? Ja, jag vågar inte tippa. Nej, men jag tror att det kommer att bli bättre. Och det är, det är man, <laughs> man tippar med hjärtat. Ja, men men är... jag tror att de kommer att klättra lite. Så... Men de... Det är ju lite att hamna på de första platserna, men kan de komma fyra, femma så är det väl bra med tanke på hur det har sett ut. Ja, jag hoppas Thomas har rätt. Fyra, femma, det skulle men, jag känna. Men ska jag, jag vill vänta? Då är du ju med på... Eh... Ja, då är vi ja. på banan ordentligt. Och, ja. och det finns ju kvalitet. Va? så att vi får hoppas att vi eh, får vara friska och få lite självförtroende där, så, så vet vi i sina bästa stunder så, så är det ju bra. Eh, mm. ja. Det... Eh, för att, för att koppla på en annan grej runt det här. Det, det, det har ju ändå blivit bättre här de sista tio matcherna. Så Richard Wallin kommer in här med lite gammal erfarenhet. Det, det, som, det, det, var ju, det kändes som det var stökigt, det stod i tidningar, det var liksom lite överallt. Men lugnet har kommit åter i en aning till, till hela processen de, de har där. Vad, vad säger du Thomas? Ja, det ser ju lite lugnare ut och, och, och Valle är väl en sån person som sprider lugn i kring sig. Så att, äh, jag har ingen inblick i hur, det, hur de jobbar och hur delaktig han är i saker och ting. Men äh, det känns ju lite grann så. Ja, och, äh, han har ju sett otroligt mycket hockey. och, och äh, Han kanske har äh, delat äh, några saker, jag, jag vet faktiskt inte. men nu har det blivit lite vinst också va? och då blir ju allting mycket lugnare. Så att, eh, om det var tre förluster, då vet jag inte hur långt det hade varit inför julen och, och, och allting det här. Va? Så att, jag, jag var ju chockad att det var så lugnt att det, var lugnt att det var fem raka förluster i förra uppehållet. Ja, du berättade det. Jag har och, aldrig känt den känslan inte är vägen. ju Så brukar det ju inte vara. Och, och, det är inte ofta den här föreningen på fem raka förluster. Va? Så att, men då måste man hitta upp på hästen igen och hitta den här vin, och, och hur kommer vi dit? Stenhårt jobb. Innan vi avslutar här så vill jag gå in på en sak till. Det då ett JVM här som kommer i juldagarna, på annan det Runt klockan tio på kvällen, är Sverige-Ryssland. Vi har ju Joel Nyström med och Karlstad. Vi har ju löv också som är med här nu. Lööf som spelar i I Finland. Vad tror du inför junior Ragge? Ja, det är ju jättekul. Eh, skithäftigt. en fantastisk turnering. Men eh, återigen, nu läste jag idag att eh, Finland har drabbats av covid och, och deras bästa spelare får inte komma med. Va? Så att, ja, förra året var ju jättetråkigt när, när hela eh, fyra, fem svenska spelare och alla ledare fick covid. Va? och eh, De killarna som var där förra året, de, de fick inte den där riktiga chansen att, att spela inför publik. Och den, grejen som är den här Så alltså att vi får hoppas att det, att det stannar här. Att, att de kommer iväg och att matcherna får spelas inför publik och allting det här. Och att alla kan tävla under samma förutsättningar. Men nu har ju Finland drabbats och vet inte vad som händer mer. Vad tror du om Sveriges chanser där? Vi utgår ifrån att allting är som det ska vara. Mm. Vad tror du? Jag tror inte att de har lag för att, för att vinna. Men, men kan de gå till kanske en semifinal så har de gjort det jättebra. Ja, lite där, det som kan tala för, till Sveriges fördel är att de har två riktigt bra målvakter i Wallstedt och Calle Klang från Rönglö, va? Så att Kan de stå på huvudet så kan det gå riktigt långt. Jag var eh, uppe i Munkfors förra veckan och träffade en, en eh, kanadensisk scout som sa att eh, Kanada var är riktigt bra i år. Va? Så att, eh, USA vet vi alltid bra, ryssarna är ryssarna. Va? Så att, eh, men hur som haver är det, en fantastisk turnering så att eh, det förgyller julen och nyår. Plattan i botten för kanadickerna att spela hemma där. Finns inget annat. Det finns inget annat, någon gång. Nej jag vet, jag har ju själv spelat VM i, i Kanada och då förlorar vi bara med 6-0 tror jag. <laughs> ja, eh, Roger Johansson, Thomas Rundqvist, stort tack för att ni tog er tid här och eh, till er andra, ni fortsätter väl att följa Glimt TV på Zappa, Telia, och till två, vi följer oss på sociala medier, Facebook, Instagram, Twitter och vi håller tummarna här nu framöver. Ha en bra dag! Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter och Elektra Lindblad.